2. Kör. Invändigt provar ett Maharani Creation att behålla ledningen. Galopp för 6 Julianne Bänk. Ett Maharani Creation för 3 Waterdeal, 4 Hard Center med på innen 2 Moose Macau. Där som 2 i andra spår 7 NY King of the Cup. 6 Julianne Bänk via tredje. Ur svängen, 1 Maharani Creation, 6 Julianne Bänk utvändigt. 500 km i den 16,2. Med i ledryggen 3 Waterdeal, 3 på innern 2 Moose Macau. 4 Hard Center utvändigt som 2, 3 ytter 7 NY King of the Cup. 4 ytter 13 CMT Queen Bee. 8 is Street Simoni där som 4 på innen, 50 inner, 10 bär turbo, 50 ytter, 9 hour pleasure. I ryggen 11 Global Utopia. Siron Spritz loose avslutar. Vi kommer upp till kilometern 1000 meter avverkare i trakterna kring 16. Ledande 1 Maharani Creation. Ut på slutrundan, 6 Julianne the Bank på utsidan i ledarryggen, 3 Waterdeal. 4 Hard Center, 7 NY King of the Cup i andra spåren, en bit ner, 13 CMT Queen Bee, Our Pleasure. Strax ut på långsidan, främst ett Maharani Creation i ryggen, 3 Waterdeal. Här kommer 4 Hard Center via tredje med i ryggen, 7 NY King of the Cup. 1 Maharani Creation, 4 Hard Center, där bakom 3 Waterdeal, 7 NY King of the Cup. Mindre än ett halvvarv till mål, vi är inne i svängen. 1 Maharani Creation för 3 Waterdeal. 4 Hard Center i andra spår, där bakom 7 NY King of the Cup. Vi har dem här i utgången av svängen, vi är på väg hem. Maharani Creation invändigt, 4 Hard Center, 7 NY King of the Cup, CMT Queen Bee längre ut i banan. 13 CMT Queen Bee, månne med ett övertag, CMT Queen Bee. Diskvalificerad häst nummer 11, Global.